så har du köpt sten eller? Vi ser oss så jävla snygga. Det här är det sämsta hylljobbet jag någonsin gjort. Okej, vet du vad? Jag tycker den där passar bra. Alltså stenen är hur nice det här ser ut. Morgon hörni, hoppas allt är riktigt bra. Med mig är det bra, men drabbats av koddsjukan. Så att jag satt upp alldeles för länge igår och lirade. Har mått bättre alltså. Men idag har vi kul saker planerat alltså. Vi ska idag alltså ta hand om det här då. Det är, alltså jag typ skäms att visa det. Det är, jag vet inte alltså, det är kaos. Det är kaos. Och det skulle kunna vara mycket bättre alltså. Så att planen idag är att vi ska fixa om gamingrummet alltså. Vi ska fokusera på den delen idag, allting som syns bakom skärmen liksom, eller kameran. För er som inte vet, jag har en till kanal L22 där jag alltså sitter och spelar tv-spel varje dag liksom. Så att då spelar jag in videos här, man ser det bakgrunden där. Och jag tänker att video 2 så ska vi riva ner allting här och göra det top notch. Men idag så ska vi fixa allting här bakgrunden alltså. Det ska bli skitkul, jag ser fett mycket fram emot det. Och vi ska fixa allt det idag alltså, så det ska bli skitkul. Vi har min polare Tobias som väntar i bilen utanför. Vi får se hur det ser ut sen i rummet när vi är klara för idag också. Det ska bli riktigt spännande. Hallå dude! Sorry att jag är så sen alltså. Det är lugnt. Alltså lite så här skräckblandad förtjusning på Ikea-rummet. Alltså, ja men vi kommer vara först, vi kommer vara tidiga, vi kommer vara coola. Jag kan inte ha glasögon på mig. Klipp bort det här, klipp bort. Har det här varit med i hela videon? Berätta nu för tittarna, vad ska vi göra? Vi får vara till hylla 8, fack 49. Mm-hmm. Så okej, planen då. Jag har en matta nu som är, den är okej, men jag vill ha en större. Jag kollade på att lägga heltäckningsmatta. 10 000 kostar för heltäckningsmatta. Så jag tänker, jag köper en matta som är lika stor som rummet. För 1000 spänn. Mm. Eller hur? Mm-hmm. Det där är hylla... Här. Vad var det? Jag vet inte, jag glömde bort det. 47? Var det 47? Ja, hylla 8 var det i alla fall. Den heter någonting svenskt. Det var inte så här Niklas, utan det var typ så här någon så här stad, typ så här Tierp. Men alltså, hur, vi skulle ha tagit bild på den. Här, Morum. Det är svaret av någon så här konstigt svenskt. Ah, okej. Okay. Jo, men där är den. För 1000 spänn ju. Eller hur? 200 gånger 300. När var det? Okej. Okay. Vänta. Jag ska bara... Och där har vi thumbnailen. Får jag sitta här nu? Ska du... Vill du ha bild? Åh jäklar. Är det speed eller? Ja nu. Det är speed. Nu är det fan speed. Oh, det är lite obalans alltså. Kom igen. Woo! Dra noss lustgasen här rakt ut alltså. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Fortare. Jag lämnade det. Va? Var är min motor? Kom igen. Nästa grej då. Hyllor. Vi kör... Alltså de här hyllorna, Tobias. Har du någon sån hemma eller? Nej. Men du vet vilka det är va? Nej. Ja, alltså det är en hylla. Nej, det är en osynlig hylla. De är nice. För de har... Här bakom så har man konsolen. Så att det är inget... Det är liksom ingenting som går ner under. Utan det är bara de osynliga. Såg du mig nu? Wow! Alltså jag... John Cena är det... Oh my god. Are you off your medicine? Att inte jag har en egen stand-up show. Okej, vad ska vi ta nu? Nu ska vi ta en bokhylla. Vad heter det här då? Billy. Exakt, en Billy och sen så en på 02. Så att det är två Billys. Vänta, lyft försiktigt, förpackningen är tung alltså. Exakt. Har vi några gymmar så att säga det? Ah, jäklar vad tung den är. Nej Tobias, vänta. Yeah. Vänta, kolla hur lång den är. Kommer vi få in den här? Jag tror inte vi kommer finna den här bilen, eller? Ny idé! Vi köper en Dodge Ram. Så här gör vi. Ja. Så här. Vi... Varför trycker du in den här? Jag vill inte ta ut den här. Fattar du hur tung den här? Alltså, den väger 30 000 ton. Så här är det. L2 är en väldigt framgångsrik YouTuber. Så vi kommer betala någon för att fixa det här. Likea, kommentera om ni vill se hur det blev efteråt. Nu tar jag tar lunch nu. Nu får du lösa lunch. Varför? Alltså, men på riktigt, kommer den här gå in i bilen? Den här tror jag inte går in i bilen.
Alltså, har vi någon plan B eller? Vad sa du? Har vi någon plan B? Jag har ju en plan B gillar. Det är ju den plan. Du gör en beställning och så kommer de hem och så skruvar de ihop allt. Nej, det skiter. Och så skiter vi i det. Nej, det kostar ingenting. Det gjorde jag det med min garderob. Det var ju kanon. Min plan B då? Ja. Röda alfan, nedkabbat. Det finns inget problem med den logiken. Det skulle ju funka. Den skulle ju, de här är så tunga och den alfan är så lätt. Så de, den skulle ju tippa bilen. Den skulle bara, baklänges. Den är ju i och för sig bakhjulsdriven antar jag. Så du, men du får, kan ju inte styra för att hjulen kommer vara i luften. Men jag kommer i alla fall, just det. Men alltså, den är så himla lång. Alltså. Jag vet inte om ni fattar hur tungt det är. Kolla här nu. Du har precis köpt grejer för 3000 när du ska börja. 3000? Det här hade jag kunnat skruva, göra bygga själv. Du hade kunnat gå ut och klippa det på någon gård i Boden eller? Ja. Paket, bil, sen ser en halvkombi. Okej, så det är förutsättet, all right. Nej men fan, det här går. Det är tur att jag inte är så lång så att jag kan sitta vit där fram. Där är det just det. Update Tobias. Update är att de här är så stora så de inte ens ryms i bilen på ett säkert sätt. Alltså det är typ 5 cm för långt alltså. De väger också 300 kilo typ. Alltså. Ja, de är tunga alltså. Och så nu får vi boka en Uber. Vi kollar på att köra en Uber istället. Det måste vara. Jag vet inte, det är det smartaste. Vi kör en Uber XL och hoppas på att det kommer en stor sen. Ja, den är fan lång den här. Och till och med mattan. Okej, men den är inte, det är det att den är inte lika tung. Den heller. Väger knappt alltså, något. De här är ju också jättelätt. Ja, de här är gjorda av Frigolit känns det som. Det stod att Ubern är här om 2-3 minuter. Så yes. Jag går och kollar bland annat kommer jag på väg. Är det där vår grabb eller? Alltså, det är en minibuss jag bokat här. Det här kostar typ 200 spänn. Varför är det så billigt för? Bara hälften så mycket som det hade kostat att boka det direkt och få det hem från affär. Ja, ska jag sitta här då? Ja, men det funkar va? Så kan jag hålla dem så här då. Ja, men jättesnällt verkligen, tack. Jag tar och dricksar sen. Spännande Ikea-run. Okay. Vad sa hon nu över chefsen? Det var jättetyst. Vi satt och lyssnade på så här kärleksballader. Men jag tyckte att de vickade inte, typ. Nej, jag satt och höll i den. Hon är den bästa Uber-chefen jag har haft. Alltså, har du köpt sten eller? Förlåt, jag bara står och filmar. Men det ser så sjukt ut. Vi behöver käka lite lunch och ta det lugnt. Ja, verkligen. Okej, men sen... sen efter det. Efter så det. Borra lite och fixa. Okej, Tobias. Är vi redo alltså? Nej. Okej, så att... Planen då, all right? Mm-hmm. Vi har... Det här har ju varit här i 2 år. Det är dags för lite change. Nu är det dags alltså. De hyllorna som vi var tvungna att köra taxi hem på. Mm. De tänker jag ska vara där på den vägen. Precis. Och sen här kör vi 2 stycken osynliga lackhyllor. Som jag tror kan vara jävligt klint. Mm. Ja, men okej, är det dags att börja plocka ner då? Nu, alltså jag tänker att plocka ner om vi flyttar växterna. Och så kan man, ska vi tända eller elgato? Ja, jag kan tända. Ja, ska vi köra en sista blick på gamingrummet innan? Bye! Ja. Sen nästa gång vi... Ja, men om 1-2 videos alltså, då kommer du se ett annorlunda tag nu då. Mm. Det är planen då. Det är planen, ja verkligen. Alltså. Det kommer bli nice tror jag. Det kommer ja, nice. Men vi börjar flytta... Oj, vad lätt den var. Börjar med en liten. Men ska jag ta ner den? Ja, det är dags alltså. Vad är det? Är det att de har ramen och sushi eller? Exakt. Vet du var de kommer ifrån? Nej. Min morfar, han var ju diplomat. Och i andra världskriget var han tolk. Så att han var i Japan och tjänstgjorde. Alltså andra världskriget. Köpte de här och tog med sig hem. Det är så här, alltså. Men alltså, jag trodde de typ var från Ikea eller något. Vet du hur många människor som har hört av sig? Bara, för jag köper det där? Och jag de är liksom från min morfar i Japan, du vet. Så att de är... Ja. Då fattar jag att jag var lite oförsiktig med dem. Ja, men jag gillar dem. De är... Jag får hitta någon ny plats för dem sen, så jag vet inte vart de ska vara nu. Så jag får de måste du ju ha i vardagsrummet, alltså. Absolut. Och så vad tomt det blev inne nu då? Ja, men det är ju så det ska vara. Alltså egentligen det här är typ så här, du får fixa alla eller typ kablar och sånt sen. Det är ju en teknikgrejen liksom. Det kör vi del 2 teknik. Såna, det finns ju även vita kabel mojänger som man kan liksom det har ju jag under TV:n som man liksom cardboardband alla kablar i en och bara viker ner och så blir det så här bitfin liksom. Så att ifall man vill se hur man fixar sladdar då är det del 2 man ska kolla det. Oh ja, eller hemma hos mig. Tänkte jag skulle säga att man skulle komma hem till mig. Jag bara alla får. Okej, okay. Ska vi testa skillnaden? Vi har alltså lånat den här slagborren av min kompis. Jag är ingen slagborgsexpert.
Jag... Disclaimer, han har skrivit saker innan vi är klar. Jag har ingen erfarenhet av det här. Jag är inte professionell överhuvudtaget. Men nu ska vi se om det går. Okej, är du beredd då? Vilken jobbig vinkel. Alltså, god morgon, grannar. Så. Nice. Okej, fan, det här är Tobias och du som visar mig här. Får du någon inbyggd vattenpass? Det där ser bra ut alltså. Grönt. Ja, det är grönt, eller hur? Det är grönt där. Ser, ja, det här ser nice ut. Grönt. Är en dubbelgrön? Dubbelgrön. Fan, snyggt Tobias. Nice, bra. Första hyllan. One shelf. Men gud, vad är det för konstruktion på de här? För ringarna. Alltså Tobias, jag känner mig så... Det ser så snett ut. Det eller? Ser så snett ut. Men, vi har okej, vänta, testa hur vi sticker lampan då. Är det... Ser det bättre ut nu? Ja, det ser bättre. Nej, det ser skitsnett ut! Varför ser det så snett ut? Tack för att ni kollade! Och, alltså... Men det är, så, är det skuggorna eller varför ser det så jävla snett ut? För vattenpasset säger att de inte är sneda. Vi ser dem så jävla sneda. Det här är det sämsta hylljobbet jag någonsin gjort alltså. Nej, nej, jag vet inte ifall det bara är... Det är en rushkana. Det är en rushkana det här alltså. Nej, jag... Jag klipp till att det står grejer ingen får någonsin kommentera om att det ser inte rakt ut. För då blir man bannad direkt. Vi ser det skitsnyggt ut. Alltså härifrån. Det här hyllplanen blev ju asnice. Jag blev taggad på din lampa-grej här nu. Eller hur? Jag tror alltså, det kan vara snyggt. Vi har lite planer för allting. Ni får vara med och se allt alltså. Fy fan alltså. Vi har, Tobias, hur länge har vi stått där? Det är mörkt ute alltså. Men... Ja. Kolla, vi har satt upp två hyllor alltså. Nu, berätta lite vad som är resten av planen. Nu är nästa plan då, alltså vi har två stycken hyllor här. Man kommer in, man kan ha nice samla grejer, allt möjligt här då. Sen bam, här går gränsen där det kommer vara en billig bokhylla. Inte en, utan två. Så att vi har en lite, som är lite smalare som går här. Och sen en bred som är här. Så att det är typ det, jag ska ta och skruva ihop dem. Klämma ihop det, fixa det. Och sen har vi här, tänker jag, nice lampa. Så här konstig, typ som den här. Då. Bara så här weird, cool, liksom, high-tech-lampa som sitter här. Typ stor växt där. Och så funderar jag på, jag vet inte om jag ska sätta upp den på väggen eller inte. Antingen så ställer jag på en hylla, men bostadbrödan. Ooh. Hade inte varit fett klint att bara ha den hängandes på väggen. Mm. Så man alltid så här, kan man gå fram, ta loss den, för vi kommer sätta den på trunksen. Bara... Och göra några kickflips. Exakt, här på balkongen! Exakt, på balkongen! De här då, från... Hur gör man med dem som man tar bort dem? De tar vi bara med en tång och dricker lös. Men det, eller dumt, de kommer inte synas som små hålen. Nej. Och i allra värsta fall kan du köpa bara liksom en testburk vit färg på Bauhaus. Typ. Eller hur? Ja. Så där bra har de aldrig suttit för mig. Okej, okay. Let the man show you how it's done, okej? Kom, young boy. Du får två försök på det här. Om du inte... Jag kommer råka ner hyllan. Nej, Tobias, inte när vi är enkelt så stolta för att få upp dem. Okej, okay. Så... Nej, men... Ett försök kvar. Ett försök kvar. Det var inte ett riktigt försök. Okay, ett borut försök. Ett borut försök. Det är också det är väldigt högt här. Nu kommer ursäkterna. Det är bara... Kom igen. Ah. Det, jag vet inte, nu är du inne på Uncharted. Okej, vet du vad? Jag tycker att det passar bra där. Men du ville ju ha en tavla precis där uppe eller någonting. Så det är jättebra alltså. De sitter där och de stannar. Alltså, ja, de har använt ju något sånt här typ Minecraft-diamant som satt där uppe. Vad är det nu kidsen säger? Okej, plan nu då. Jag ska bygga upp den här billin. Och gud, ni ser alla blommor bara står överallt här. Men det är dags att få upp bilden alltså. Och så ska jag dammsuga där inne. Jag vet inte om ni vill se ens, men... Alltså, ni ser det där. Det är... Oh my god. Det ser inte bra ut alltså. Okej, okay, jag ska lösa det. Och så ska bokhyllan upp där, så jag behöver bara tömma ut allt det här. Det är grejer alltså. Men det är saker som ska upp på hyllorna. Det kommer bli... Jag tror det kommer bli riktigt klint alltså. Jag har aldrig... Byggt en sån här billig bokhylla förut. Vi får se hur jobbig den är. Det är, ja men kolla, det är den här jag ska bygga nu. Och sen så ska vi ha en sån. Så att jag kommer ha två stycken, en halv och en hel liksom. Alltså förlåt, men typ när jag börjar bygga Lego igen. Jag tycker det är skitkul att bygga IKEA-möbel. Alltså det här är ju vuxen Lego, du vet. Är det något mer som är så här?
Det är satisfying. Jag gillar att man kommer framåt typ. Jag håller på att bygga den lilla hyllan först i alla fall. Och vi är dansurna alltså. Det går jättesnabbt. Jag är säkert dum i huvudet som säger det. Och så nu så lyckas jag riva hela skiten. Men I don't know, än så länge. So far so good alltså. Jag tror ni linade alltså. Kan vi... Ja men kolla. Nu ramlar den bara ner. Okej, okay, lite modigt men... Okej, okay, gött. Jag ska slida in hyllan nu alltså. Jag har ingen aning, men jag antar att det bara är att... Ja, sådär. Okej, okay. Superenkelt. Gött. Jag vet inte hur vi gör, för jag tänker här på de här hyllorna. Jag vill ha massa såhär nice samlargrejer. Allting från... Men typ såhär nu här inne så testar jag bara att ställa upp radiostyrda Subarun. Alltså ser ni hur nice det här ser ut? Så att jag vill ha såhär feta samlarsaker, eller typ såhär, ja men såhär saker från kanalen. Så att mycket av det där, det är liksom såhär samlargrejer och sånt som ska upp på hyllorna. Så jag är inte säker på hur vi ska göra med spacingen. Jag vet inte om jag vill ha den här lite högre eller lägre. Men som jag fattar, det är bara att lyfta på den här och flytta den om man vill. Men vi börjar så här. Ja men det känns som bra spacing på hyllorna alltså. Några är lite, ja men typ där är lite tajtare. Men jag tror det kommer bli, jag tror det kommer bli jättebra. Så jag är så taggad. All right, jag håller på och sitter och snickrar ihop den stora bokhyllan. Så att jag byggde den lilla igår, halvan, och nu är det dags för den stora som ska stå bredvid alltså. Ja, det var den här som inte fick plats i bilen. 2 meter hög alltså. Är den... Oh my god, kommer den på plats eller? Oj, jag har glömt att spika fast den nere. Okej, okay, ska jag fixa det. Det är asmysigt. Jag sitter och... Jag lyssnar på Boost TV alltså. Det är... Sådär. Nej men jag och brorsan släppte det med Boostat för ett år sedan. Det är... Alltså det är asnice. Det är så här en typ timmespellista med bara så här skön musik att ha i bakgrunden när man typ så här pluggar, jobbar. Ibland har jag när jag sitter och så här kör Photoshop-videos. Och så är det så här nice Boostat bakgrund som min brorsa har gjort. Jag älskar det. Alltså så här, ni känner säkert till det. Men det är perfekt för såna här dagar bara sätta på och ha i bakgrunden. Man känner sig inte lika ensam, du vet. Det är nice. Jag vet inte om ni ser nu med de sista spikarna. Jag råkade och... Eller? Sådär. Okej. Okay. Ni vet om det. Ingen annan behöver veta. How would they know? Jag råkade sätta den genom väggen här. Okej, okay, som det ser ut nu, de är uppe, de är klara. Så där är vi stora Billy, lilla Billy bredvid. Och sen här inne så ska de in nu. Problemet är att... Alltså jävla grejer här. Så att jag måste först och främst, ni ser det här. Från igår när vi borrade. Så att du behöver få bort allt borrdamm. Och sen så ska jag rensa upp den där hörnan. Och sen mattan, just det, men jag kanske ska rulla ut den nu då. Oj, då måste jag få ut allting härifrån. Oh my god, vilket jobb. Ja, men det får väl bli så då. För jag vill jättegärna få ut mattan. Det hade varit gött. Enda problemet är att jag inte kan lyfta upp bordet själv. Jo. Nej, okej. Okay. Oh my god. Det är sånt där höj- och sänkbart bord så att det är... Ja, men det väger vi typ 4 ton kanske. Ja, men första planen då. Bara riva ut allting och damma upp det och städa så att det blir bra. Så att vi är redo att langa in grejer. Börjar gå framåt alltså. Oj gud vad det ekar igen plötsligt. Ska rulla ihop gamla mattan. Och som ni såg igår när jag var på Ikea så köpte jag en likadan fast större. Jag vet inte, lite tråkigt. Men så här, jag vill bara ha en matta som typ är lite mysig. Så här, hemtrevlig känsla, så blir det lite lugnare och lite mörkare. Men också framförallt om man kan rulla på den. Ni ser den här går ju rulla på liksom. Så vi får se hur mycket det nya täcker. Så här i alla fall ser det ut med den gamla alltså. Och så här blev det med nya mattan. Visst blev det bättre? Den var inte så... Den hade kunnat vara lite längre där. Men... I don't know. Alltså jag tror när man väl får på... Eller får bokhyllorna här. Gud vad det ekar nu. Men jag tror det kommer bli jättebra alltså. Den är... Det är bara så här basic matta. 1000 spänn också. Behöver inte vara så komplicerat. Mycket matta för pengarna. Men det känns nice. Alltså den förra mattan slutade... Jag vet inte, för man kan se det lite så här märke här under här. Jag vet inte, ser ni linjen här då? Här slutade förra mattan. Så att det är ändå liksom, den nya är, ja, den är bra mycket större alltså. Någon gång vore det fett nice att ta så här heltäckningsmatta, sån här amerikansk style. Men, nej, 10 000, det är inte jättekul pengar att spendera på det alltså.
Mattan är i alla fall på plats och det är städat och rent här inne. Så att det är dags att hämta in bokhyllorna sen. Oj nej, vänta. Det hade varit mycket lättare om man var två. Eller ifall, alltså, jag vet inte om man hade haft grepp. Jag har liksom ingen grepp, jag bara glider. Det finns inget jag kan ta tag i. Okej, jag får in det precis. Kom igen. Jag känner att jag ångrar starkt att jag inte byggde ihop den här innan. Alltså. Ser ni hur stor den är, eller? Jag har ju tur långa armar, alltså. Vi får hoppas mina mått stämmer, alltså. Flytta den här lite till vänster, så där. Alltså om det inte den här passar, ni vet. Jag vill inte ta ut den igen. Åh, oh, perfekt, vänta. Ja, men jag tror det var. Ja, men nice, kolla. Det är typ någonting sånt där vi räknade med att det skulle vara mellan. Gött! Alltså, det här ser skitbra ut. Åh, oh, vad nice, så glad jag blir. All right, då är det väl... Ja, men då är det dags att börja flytta in lite grejer här då. För nu är mattan på plats, så nu kan jag ta tillbaka stolen. Jag tänker att vi ska börja inreda hyllor. Och så ska vi börja lasta upp saker här också. Jag kommer att fundera om lite med kameran. För att nu så står den så här. Och då ser man typ det här på facecamen. Men jag funderar på att vi ska sätta kameran typ här. Eller hur? Och med kameranyheter. Jag har en grej jag ska visa er. Alltså jag är så glad. Det är så fett. Okej, låt oss se. Vänta, jag kan ställa den här. Utnyttja att jag har en hylla nu. Här, unboxing, all right? Den här rackaren, alltså. Gud, nu har jag bara lagt den här kartongen så länge. Men jag köpte den här. Det här är en ny webcam till kanalen. Och den är sjuk. Det är samma kamera som vi filmar på just nu, alltså. Fast det här är versionen innan. Det här är A7S 2. Och så här, Sony A7S. Alltså, ni som gillar foto och kamera och sånt. Ni vet vilken det här är. Det här är en riktigt big boy-kamera. Det känns så nice. Det känns så nice att bara så här, steppa upp kvaliteten så mycket på kanalen. För jag använde min gamla vloggkamera som webcam. Den har funkat fett bra. Alltså den här kameran är grym. Jag tror typ Mr. Beast har så här 200 stycken av den. Men den är inte riktigt till för webcam. Så att jag är taggad på att köra systemkameran som webcam framåt. Det kommer bli grymt. Men så att det vi ska kolla är för vi ska köra den här. Eller om vi ska ha den här. Eller vill jag ha den... Nej. Antingen i mitten tror jag. Eller typ lite mer här någonstans. Men ska vi börja lasta en grej här då? Så vi börjar med det där. Jag tänker här då. Alfa-hylla, alfa-grejer. Här tänker jag att jag har en radio i bil. Sen på den här, och här kör vi Lego. Och så får vi se hur mycket vi fyller idag, alltså. Åh, jag är så taggad. Det här ska bli så kul att bara mörsa upp och lägga grejer här, alltså. Första grejen som ska upp på hyllan då. Oj, vad coolt jag ser det så här. Det är i alla fall den här. Oh my god, vänta. Åh, vad fett. Ingenting där nu, men det börjar likna något, alltså. Jag vet inte, kanske. Får se vart den hamnar. Någonstans ska den vara i alla fall. Sen har vi lite Star Wars-grejer. Får den... Nej! Jag får inte plats här. Får den... Nej! Ja, det där känns ju lite konstigt va? Eller? Nej, vi testar så. Okej, den här får vara där då. Oh my god. Alltså jag skojar inte. Jag skulle precis... Nej, den släppte. Nej. Det är inte... Nej. Nej. Det är över... Nej, den gick i 50 miljoner bitar. Är det sant? Oh, nej. Åh, oh, nej. Ja, den släppte. Nu hade jag två saker i händerna så jag bara, men det funkar väl. Nej, den släppte. Okej, okay, ja. Vi får avvakta. Oh my god. Jag vet inte om du hörde vad mikrofonen du lät. Den bara exploderade. Alltså det kommer vara supersvårt att hitta liksom typ sortering och sånt. Men jag tänker att jag bara börjar köra så får vi lösa allt sånt där sen. Ska jag kolla för den här passen där. Ja men det gör den. Nice. Där. Sen är det här så fett också. Men det är, ni ser, det är så här Fast and Furious bilar. De här finns att köpa på City Gross ibland alltså. Så jag håller på att leta och samla så många såna här jag kan. De får vara här då. Det är nice. Åh, det här kommer se skitcoolt. Åh, det här kommer se skitcoolt ut ju. Skojar du? Åh, vad nice det här blir. Här är några fler Fast and Furious bilar. Inte lika nice, men här har vi några av de bästa.
Här är, ni ser, alltså Paul Walker-bilarna, R34-orna. Också den, just den från tvåan, alltså den bästa. Sen har vi den här då. Jag var inte beredd på att den skulle vara så stor, men ni ser, den är 1-24 gentemot de andra som är 1-32 i skala. Så vi får hitta vart vi ställer den med någonting sånt där kanske. Nu kommer en speciell hylla alltså. Men jag ska ha en Alfa Romeo-hylla tänkte jag. Så att jag, vi kan börja med den här. Jag kommer ha den här racken. Den kostade 800 spänn, men alltså, den känns så premium. Man har liksom såhär dörrar och grejer, kan stänga dem. Alltså jag vet inte, jag visste inte att modellbilar kunde vara så här fina. Alltså det här är verkligen en riktig, den är helt sjuk alltså. Och sen ifall det är Alfa-hörn alltså, så var annars en 4C. Ni ser, den är typ lika stor som min hand alltså. Den är så nice, det är samma märke som den innan. Det är Coupe-versionen så att det inte är Spider-n. Den här låg på 1,5 fick jag buda för den här. Men det finns en som är Spider som ligger typ 2. Jag vet inte. Den hade varit nice på hyllan, eller hur? Och har en typ identisk den som jag har alltså. För ni ser, det här är, det är rätt fälgar med fel färg och sen så är det Coupe. Annars är den fet. Så att en Alfa hylla då. Jag tänker hedersplats här, eller hur? Då är det nice med så här biltemat också som vi har här. Åh, vad grymt det där ser ut. Sen på Alfa hyllan där då, så har vi den här rackaren också. Det här är så här broschyr som typ, jag vet inte, jag köpte den för 50 spänn på Tradera. Men det är typ så här som bilhandlare hade. Så att ni ser, det är bara så här typ reklamblad för Alfa 4C. Men alltså helt ärligt, hur nice. Så att jag var tvungen att buda hem den här då. Ni ser, alfaromeo.se. Det är bara så här typ säljblad. Kan man ha en snyggt där bakom eller är det för plottrigt? Nej, det var nice. Jag ska kötta på lite, lägga in lite saker. Och alltså så här, om ni har tips och grejer, droppa dem gärna eller saker ni gärna skulle vilja se. Det kommer bli nice dock, alltså jag tror det kommer bli nice. Vi ses om någon minut när jag har fått upp lite mer grejer på hyllorna. Jag är inte klar, men jag är så nöjd. Och klockan är 2:21. Ja, oj, 2:21, satan. Okej, det har gått snabbt alltså. Jag har haft det så nice. Alltså det här har varit skitkul. Ni ska få se så här. Jag är fortfarande lite så här, jag ska sortera upp det lite. Jag har fått upp massa saker. Alltså det ser helt sjukt ut. Det ser helt sjukt ut. Jag vet inte vart jag är någonstans. Det är den känslan. Ni ska få se sen. Alltså jag tror ni kommer. Jag tror verkligen ni kommer gilla det. Det kommer bli fett. Okej, äntligen. Är det dags? Det är dags, Tejban. Ja, du ska få se. Okej. Alltså jag är faktiskt riktigt spänd. Åh, jäklar! Du har inte fått löst dem. De sitter som berget alltså. Åh, jäklar vad nice. Visst är det andra känslor inne? Det är så fint. Du gillar det. Det var riktigt, riktigt bra och hyllorna sitter säkert. Ja, det, så ifall de ramlar ner i bakgrunden, då vet vi varför. Nej, det här är bra alltså. Alltså shit, vilket gamingrum. Ja, men visst är det lite nice. Jag har inte spikat vad jag ska ha på hyllorna ensam. Så att jag får hitta lite liksom hur jag vill göra. Jag ska få lite belysning där också. Om det här alltså hade varit en UV-lampa skulle jag säga. Nu fjärt här eller? Nej, jag är impad. Jag tror att det är en bra bas. Jag tänker så här kan man bara hitta så här nice saker att ösa på. Ja, men alltså, det är, alltså jag tror ändå på någon lampa där. Men det är inte super. Det var inte så nödvändigt som jag trodde. Alltså. Nej, men det är nog det största jag vill fixa nu. En nice lampa som går här. Så att man, eller jag tänkte tavla. Någonting som fyller ut i utrymmet. Mm. Och sen saker på hyllorna. Alltså. Superbra. Alltså, jag är impad. Det är det. Fan vad gett. Alltså, det här vart ju mindre
Det här har några små updates kvar. Men vi behöver fixa, det kan bli bättre. Mm. Det är del två, tänker jag, med tekniken liksom. Exakt. Få ner en dator på golvet, kanske på en sån här datorhållare på något sätt. Mm. Uppdatera, du måste ju ha nya skärmar. Oh. Alltså, men annars, alltså, det ser riktigt snyggt ut. Plus den här nya kameran, det är coolt också. Det är nice. Men det är nice. Det får vi kolla på i teknikvideon, alltså, när vi uppdaterar. För jag tror det finns mycket vi kan göra. Så att det är liksom del två, bara så här, lösa teknikdelen. Ah. Hallå mattan förresten. Ja, jag tänkte inte ens. Visst är det nice? Det vart ju asnice. Det blir så här, alltså, bara helhet, enhetligt liksom. Ja. Har du sett den här? Den byggde jag igår. Mm, så senaste. Ja, den är nice alltså. Det är också kul att den är ihålig. Ja, men den är annorlunda. Oh. Det är så här bara en hjälm. Det är inte en... Ja, coolt. Gött. Ja, men fan, tack för all hjälp alltså. Det... Ja, det var det. Känns nice. Apparently did anything. I was, you know, moralist state. Ja, men ibland är det hjälper fan mer än man tror alltså. Mm. Riktigt gött. Ja. Den här tar jag. Ja, det är ju fan min nyckel. Ja, tack!